Den gröna omställningen tilldelas enorma resurser. Ändå är batteriföretaget Northvolt nu i kris och flera andra gröna satsningar svajar betänkligt. Hur fungerar egentligen den så kallade omställningspolitiken? Vilka är företagen som tilldelas dessa pengar? Och vad händer med en ekonomi som sätter politiska drömmar framför verklighetens förutsättningar? Dessa frågor tar jag upp i veckans video om grönt haveri. Jag har inga statliga kreditgarantier och min videoproduktion är därför helt beroende av ert frivilliga stöd via något av betalningsalternativen här nedanför. Jag vill därför passa på att rikta ett stort tack till alla de av er som bidrar så att vi tillsammans kan fortsätta att påverka den svenska samhällsdebatten. Idag talar jag om hållbarhet, om hämningslöshet och om haverier. Häng med! En dåre och hans pengar går snart skilda vägar. Detta uråldriga talesätt om vikten av ekonomiskt ansvar nedtecknades för första gången år 1557 av bondepoeten Thomas Tusser och var menat som ett råd till den ökande andelen självägande bönder i England. Bönderna tog Tussers råd på allvar, och i takt med att både makt och ansvar överfördes från den feodala aristokratin till självägande under egenansvar så tredubblades det engelska jordbrukets produktivitet, vilket i sin tur banade väg för industrialismens kunskaps- och välståndsexplosion. Denna totala omställning av det engelska samhället från agrar till industriell ekonomi hade varit helt omöjlig om den dikterats av kungahuset och dess aristokrater, eftersom staten nämligen saknar den konkurrensutsatta marknadens kunskap och drivkrafter. Trots detta är det just statsmakterna som i det moderna Europa försöker framtvinga en total omställning av samhällsekonomin genom att dela ut enorma summor pengar, stöd och kreditgarantier till olika projekt som man hoppas ska hjälpa till att förverkliga den politiska drömmen om en fossilfri kontinent. Our vision for a climate neutral continent in 2050. Therefore, the European Green Deal is on one hand about cutting emissions, but on the other hand about creating jobs and boosting innovation. We want to be the front runners in climate-friendly industries, in clean technologies, in green financing. We have the ambition to mobilize 100 billion euros. We do not have all the answers yet. Today is the start of a journey. Vad Europeiska kommissionens ordförande Ursula von der Leyen säger är att Europas politiker inte vet hur man ska uppnå de klimatmål de själva fastställt, men att man är beredd att förbruka obegränsade mängder skattemedel för att uppnå den fossilfrihet som hon själv liknar vid Europas månlandning. But this is Europe's man on the moon moment. Magdalena Anderssons installationstal från 2021 uttrycker samma ambition, att med politiskt styrd industripolitik genomföra vad hon själv kallar en grön industriell revolution. Det tidigare språkröret Isabella Lövin sammanfattade och inskärpte samma budskap. Marknaden fungerar inte här. Vi vill ju transformera industrin.
Marknaden fungerar inte här, utan här behöver regeringen gå in både med tuffa mål men också med stöd. Vi vill ju transformera industrin och jag är så oerhört stolt över det som nu händer i svensk stålindustri. Där för ett par veckor sedan så var jag med om att inviga världens första pilotanläggning för ståltillverkning utan masugnar med kol i, utan där man använder då vätgas som är gjord av förnybar energi istället. Denna kommandoekonomiska ambition uttrycktes även av dåvarande näringsminister Karl Petter Thorwaldsson, som menade att näringslivet ropar efter mer politik. Min bedömning är annars att just nu har vi den största innovationskraften någonsin i svenskt näringsliv. Aldrig förr har fler idéer kommit fram än vad som görs i Sverige just nu. Men de ropar efter mer politik. Att näringslivets rop efter mer politik egentligen huvudsakligen är rop efter de kreditgarantier och bidrag som är kopplade till politikers drömmar hindrade dock inte Thorwaldsson från att lägga allt sitt fokus på denna världens viktigaste omställning. Politiken måste finnas där och tillsammans med näringslivet klara denna världens viktigaste omställning till ett fossilfritt samhälle senast 2045. Det ska jag lägga allt mitt fokus att tillsammans med näringsliv kunna vara med och lösa de kommande åren. Hela världen ska göra klimatomställningen och de länderna som går längst fram, de kommer också att skörda frukterna. Det är de företagen, det är de industrierna som kommer att sälja sin teknik till hela världen. Nästa stål, gröna stål, det ska tillverkas i Sverige och säljas till hela världen. Det är där tillväxten till skola, vård, omsorg kommer att skapas. Och om vi drar undan mattan för den gröna industrin, för de gröna företagen som är helt beroende av klimatomställningen, då kommer vi också att dra undan mattan för vår egen välfärd. Så det jag skulle vilja säga till Jan är att vi späker oss inte. Vi kommer att bada i guld när vi gör den här klimatomställningen. Budskapet är entydigt. Statens bidragskranar står vidöppna för alla som säger sig vilja ställa om. Welcome to Northvolt 1 in Skellefteå, Sweden. Located 1 hour's flight north of Stockholm, this is where we're developing Europe's largest fully vertically integrated battery gigafactory. We know that more challenges lie ahead of us, but we have a strong team here at Northvolt, driven by a deeply held belief in the importance of the Northvolt mission to build the world's greenest battery and enable the future of energy. Företaget Northvolt grundades av de två tidigare Tesla-profilerna Peter Carlsson och Paolo Cerutti med ambitionen att skapa världens grönaste batterier. I början av 2017 gick även finansmannen Harald Mix in i bolaget och året efter fick företaget tillstånd att bygga och driva fabriken Northvolt 1 i Skellefteå. Northvolts tidsplan och budget visade sig dock snabbt vara orealistisk och projektet har sedan starten kantats av både förseningar och av ständiga behov av mer pengar. Enbart fabriken i Skellefteå visade sig bli nära dubbelt så dyr som planerat, och enligt Dagens Industris granskning från april i år har Northvolt hittills tillförts minst 88 miljarder kronor i offentliga medel utöver de kreditgarantier i miljardklassen där skattebetalarna ytterst tvingas bära risken. Ett exempel på detta är hur svenska Riksgälden bara 2 dagar innan julafton 2023 smög igenom ytterligare statligt garanterad kredit på över 15 miljarder kronor till Northvolt, där samtliga villkor dessutom hade hemligstämplats så att affärens risk är omöjlig att utläsa. Denna bild styrks av Dagens Industri som konstaterar: svenska skattebetalare axlar en stor del av risken i det senaste jättelånet till problemtyngda Northvolt. På grund av den kommersiellt känsliga situationen med Europeiska investeringsbankens investeringar kan vi inte kommentera det, skriver till exempel EIB. Samma år fyrdubblades Northvolts förlustsiffror till över 12 miljarder kronor. Försäljningen krympte till under 1 miljard och det fåtal batterier som bolaget faktiskt lyckades producera blev så dyra
att de genererade en förlust på 31 miljoner kronor styck. Samtidigt meddelade den tyska biltillverkaren BMW att man tröttnat på Northvolts ständiga förseningar och därför annullerat en order värd motsvarande 22 miljarder kronor. Vidare avslöjade tidningen Affärsvärlden nyligen att Northvolts så kallade Sustainability and Annual Report för år 2023 hade ersatt revisionsberättelsen med en så kallad bestyrkande rapport, vilken endast avsåg bolagets hållbarhetsredovisning. 2 dagar senare kontaktades tidningen av Northvolt med beskedet att revisorn faktiskt hade skrivit under en revisionsberättelse för 2023, men att denna inte publiceras tillsammans med bolagets glättiga annual report, utan vid ett senare tillfälle och i ett enklare format. Northvolt har för vana att producera 2 helt olika årsredovisningar. Det saknas revisionsberättelse i Northvolts annual report. Den finns istället i den svenskspråkiga årsredovisningen som ser helt annorlunda ut. Hälften så lång, inga bilder, suddig text. Denna riktiga årsredovisning skickas in till Bolagsverket, medan den glättiga annual report presenteras för omvärlden. Parallellt med dessa miljardförluster, produktionsproblem och tappade ordrar har Northvolts VD Peter Carlsson själv sålt av aktier i bolaget för nära 200 miljoner kronor, samtidigt som bolaget förbereder en ny emission med ambitionen att få in ännu mer kapital. Denna typ av skenande ekonomiska tveksamheter är dock inte begränsade till just Northvolt, utan gäller en hel svit så kallade gröna bolag, som alla har samma finansieringsstrategi och samma huvudmän. Precis som det krisdrabbade och kreditfinansierade Northvolt är finansmannen Harald Mix och hans klimatinvestmentbolag Vargas Holding en av initiativtagarna till det uppmärksammade gröna stålbolaget H2 Green Steel. Inledningsvis beskrevs denna satsning kosta ungefär 25 miljarder kronor med ambitionen att vara i produktion redan 2024. Att få ihop sammanlagt 25 miljarder kronor i lån och aktieägartillskott verkar han inte se som ett större problem. Vi lyckades med Northvolt och vi kommer att lyckas här också. Planen är att produktionen ska starta redan 2024 och vara i full drift året efter. Redan efterföljande år kolliderade dock de grandiosa gröna visionerna med verkligheten i form av förseningar, brist på energi och avsaknad av järnmalmsleverantör. Men under parollen “Planeten brinner, vi har inte tid att vänta” lyckades H2 Green Steel ändå säkra upp gröna kreditgarantier på 3,5 miljarder euro från offentliga institutioner som Svensk Exportkredit, Riksgälden och Europeiska investeringsbanken. Precis som Northvolt lyckades även H2 Green Steel precis innan julafton 2023 smyga till sig ännu en kreditgaranti på nära 14 miljarder kronor via Riksgälden, vilket ger bolaget en total projektfinansiering på över 50 miljarder kronor, varav en stor del alltså är offentliga medel. I samband med att H2 Green Steel tvingades skriva ett avtal med ett hållbarhetsmässigt svartlistat gruvbolag i Brasilien för att kunna importera järnmalm började dock verkligheten hinna ikapp bolaget. Rapporttiteln “Varför måste det vara möjligt?” från februari i år parafraserar LKAB-vd:n Jan Moströms lakoniska svar på frågan om det ens är möjligt att möta det gröna stålets resursbehov. Om vi återgår till det här med den mängd el, den nästan obegripligt stora mängd el som behövs för att den här fossilfria stålet ska kunna bli verklighet. Är det ens möjligt att få fram den el som behövs? Jag kanske ska svara så, det måste vara möjligt. Därutöver etablerar sig nya aktörer i regionen, som stålföretaget H2 Green Steel, vilket medför krav på utbyggd infrastruktur för järnmalm, elektricitet och ståltillverkning. Den hastiga utbyggnaden av all denna produktion indikerar att statens bidrag utgör en central del av bolagens investeringsplaner i den nya fossilfria industrin och energisystemet.
Det är staten och inte företagen som förväntas stå för en stor del av risken och kostnaderna. I rapporten Från brunt till grönt, som släpptes i januari i år, gör nationalekonomen David Sundén en parallell observation. LKABs, SSABs och H2 Green Steels satsningar grundar sig på samma teknik och är inte banbrytande, varken i teknisk eller kommersiell mening. Det krävs fortsatt stora investeringar och teknikerna i sig själva ger inga konkurrensfördelar. De investeringar bolagen nu gör kan således vara föråldrade och olönsamma redan på medellång sikt, utan att bolagen har några alternativ att falla tillbaka på. Dagens Industris sammanfattning är än skarpare. Det går inte att få lönsamhet i det gröna stålet. H2 Green Steels bemötande av denna blytunga kritik är lika innehållslöst som typiskt för de gröna satsningarnas uppjagade tonläge. Nu svarar H2 Green Steel på kritiken i forskningsrapporten Från brunt till grönt, som bland annat menar att satsningarna på fossilfritt stål i Norrland inte är tekniskt banbrytande. Det kommer givetvis bättre teknik om 10 år. Energieffektiv eller med ännu mindre utsläpp eller mer kostnadseffektiv. Men planeten håller på att brinna upp och vi har inte tid att vänta. Under parollen om investmentbolaget Vargas ligger bakom någonting så kan det inte misslyckas positionerade Harald Mix även mycket snabbt batteribolaget Polarium som Sveriges senaste gröna enhörning. Detta attraherade miljardinvesteringar från de svenska pensionsförsäkringsbolagen AMF och Alecta som båda har stränga hållbarhetskrav på sina investeringar. När pensionsbolagen köpte sina aktier värderades Polarium till hisnande 9,5 miljarder kronor. Men bara ett år senare kollapsade Polaris resultat. Bolagsvärderingen halverades och företaget tvingas nu göra drastiska nedskärningar. Men hur hamnade Sverige i en situation där en så liten grupp människor i bolag efter bolag efter bolag tilldelas så enorma krediter och så enorma offentliga resurser i stort sett helt utan att ifrågasättas? Alltså om vi ser på den våg av investeringar som sköljer över Sverige nu med batterifabriker i norr men också i Västsverige, fossilfri stålproduktion, grön gruvverksamhet. Det är helt fantastiskt. Det hade inte sett ut så här om inte Miljöpartiet hade funnits i Sveriges riksdag och i Sveriges regering och drivit på. Det ska vi alla komma ihåg. För en gångs skull håller jag faktiskt med Magdalena Andersson. För det hade inte sett ut så här i Sverige om inte just Miljöpartiet hade drivit på. Och det är angeläget att det svenska folket både förstår och minns detta när den gröna kommandoekonomin väl havererar. Denna video är inte en kritik mot individer som försöker starta och driva så kallade gröna bolag. Den är inte heller en kritik av hållbarhetsarbete, av risktagande eller av storskaliga satsningar. Den är däremot en systemkritik av de perversa drivkrafter som uppstår när staten försöker styra samhällsekonomin genom att gödsla den med skattemedel och kredit. Detta är inte en höger- eller vänsterfråga, utan en fråga om hur våra skattemedel ska användas på ett ansvarsfullt sätt. Att dessa förment gröna bolag lyckas socialisera sin risk och samtidigt privatisera sin vinst utan att ådra sig minsta tillstymmelse till kritik från vänstern visar precis hur ekonomiskt okunnig och ideologiskt förblindad som klimatrörelsen faktiskt är. För att avhjälpa detta har jag därför satt samman en helt fiktiv men sedelärande liten saga om den gröna kommandoekonomins tillkortakommanden. Håll till godo.
Sagan om de gröna kompisarna. Föreställ dig att en erfaren företagare, låt oss kalla honom Herbert Trix, vet att det går att få tillträde till stora stöd och kreditgarantier om man bara uppfyller vissa gröna krav. Trix skräddarsyr därför det supergröna och superklimatambitiösa bolaget Steelvolt Green och satsar personligen en rejäl summa på sig 100 miljoner kronor så att ingen kan betvivla seriositeten i hans företag. Sedan bjuder Trix in en utvald skara kompisar med bra nätverk, från moderater till socialdemokrater inom politiken, någon med kontakter i Bryssel, någon från svenskt näringsliv, en annan från LO-sidan, och låter dem alla sedan köpa ett mindre aktieinnehav till lågt pris i utbyte mot att de alla använder sina kontakter för att komma åt kreditgarantierna. Politikerna älskar Trix satsning på Steelvolt Green, även fast de inte riktigt förstår den. Det spelar dock ingen roll om politikerna förstår projektet eller ej, så länge det visar att deras egen gröna politik fungerar, och det får dem själva att se progressiva och klimatsmarta ut. Och eftersom bolaget har stöd av så väldigt många viktiga personer så går det snart att få loss hela 10 miljarder kronor i gröna kreditgarantier. Som genom ett trollslag mångdubblas värdet på de aktier som kompisgänget äger, och man kan nu gradvis börja sälja av sina innehav dyrt, samtidigt som bolaget framstår än mer seriöst i takt med att det attraherar fler externa investerare. Alla kompisarna använder nu sina nätverk för att försvara bolagets anseende mot kritik och ifrågasättande, så att så många som möjligt ska vilja vara med och fortsätta att satsa på den gröna omställningen. Samtidigt känns det lite läskigt och lite konstigt att granska detta allt märkligare företag för både högern och för vänstern. Det är ju ändå grönt, tänker vänsterjournalisten Majsan Brekis Brekman, som helst inte vill stöta sig med fackpampen Göran Svetsman som sitter i Streetvolt Greens advisory board. Det är ju ändå företagande, tänker den borgerliga ledarskribenten Oskar Marknadström, som absolut inte vill bli ovän med kommunikationsexperten Andy Stolpe, som också rådger flera av Trix bolag. Snart har alla kompisarna på Steelvolt Green gjort en god vinst på sina aktier, samtidigt som bolagets risk huvudsakligen ligger hos de som garanterat krediten, alltså det svenska folket. Ska vi starta ett grönt bolag till? Frågar då Herbert Trix. Klimatet kan ju inte vänta. Märk väl att jag har tagit del av underlag som visar exakt hur dessa kompisgäng ser ut i verkligheten och vet ungefär hur många miljoner de tjänat, vilka de är och vilka högst tveksamma kombinationer av stolar de just nu sitter på. Mitt fokus är dock att kritisera de perversa drivkrafter som den gröna kommandoekonomin ger upphov till, inte att hänga ut de skrupelfria underhuggare som helt lagligen kapitaliserar på en korrupt ekonomisk ordning. Det nalkande gröna haveriet är nämligen ytterst inte deras fel, utan en konsekvens av att aningslösa klimatpolitiker ännu fortsätter att låta sig styras av samma verklighetsfrånvända princip som LKABs Jan Moström. Det måste gå. Men det enda som verkligen kommer att gå är skilda vägar för dårarna i svensk politik och folkets pengar. Om du uppskattade innehållet i denna video så hjälper det mycket om du delar den med dina vänner och kanske till och med stöttar mitt arbete vid något av betalningsalternativen här nedanför. Dela även gärna med dig av dina egna åsikter och erfarenheter i kommentarsfältet här nedanför, men jag ber dig att alltid vara artig. Jag accepterar inte
aggression, personpåhopp eller rasism i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att du som kommenterar respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson och jag anser att de gröna stöden är destruktiva för både ekonomi och klimat. Tack för mig och tack för att du har lyssnat.